brons alltså. Och som ni ser så är de inte åtta dragare nu i varje lag, utan en dragare från Wolfsberg drar inte detta draget. Och då tog också Stenungsund ut en dragare. Får vi ge dem en liten eloge-applåd. Så, Stenungsund, Wolfsberg, brons, match. Och där är matchen igång. Kom igen! Och sitt! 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 Kom igen! Och sitt!